Klart. Ett. Två. Kör. Där framme har vi nummer ett Portello, snabbast från tillägg nummer 7 Borups Regent, som strax är i ledningen. Sedan följer nummer 4 Henna och nummer 5 Chacanto. Sju, Borups Regent leder, närmast följd av nummer 1 Portello. Sedan som tredje häst 4 Henna, som första häst i andra spår nummer 5 Chacanto. Invändigt där finns nummer 2 Valens Havanna. Längre ner som sjätte häst nummer 8 Bear My Name. Första 500 meter efter en 16. 7 Borups Racing leder. Leder före nummer 1 Portello, första häst i andra spår 5 Chacanto. Tredje par invändigt för 4 Henna, i andra spår 8 Bear My Name. Sedan är det nummer 2 Valnes Havanna. Utvändigt där finns nummer 9 Forest Hornline. Längre ner finns 10 Nobella Winner och nummer 3 Field Ås. Så har nummer 4 Henna galopperat. Nummer 7 Borups Racing med 5 Chacanto snett på utsidan. Varvet efter en 16. Diskvalificerad häst nummer 4 Henna och Sven Dyberg. Sista varvet börjar, 7 Borups Racing halva längden före nummer 5 Chacanto. Där bakom 1 Portello, 8 Bear My Name, sen är det 2 Valens Havanna och 9 Forest Hornline. Sjunde S10 Nobella Winner, 8 nummer 3 Field Ås. Ut då på sista bortre långsidan, nummer 7 Borups Racing leder, 5 Chacanto på utsidan. I rygg på ledan 1 Portello, i andra spår 8 Bear My Name. I invändigt där finns 2 Valens Havanna, sedan är det 10 Nobella Winner, 9 Forest Hornline och nummer 3 Field Ås. Men leder gör nummer 7 Borups Racing med 5 Chacanto på utsidan. Ett Portello finns i rygg på ledaren, i andra spår sedan nummer 8 Bear My Name. Nummer 7 Borups Racing och 5 Chacanto. Sedan ett Portello, i tredje spår kommer nummer 9 Forest Hornline. Sida vid sida in på upploppet, nummer 7 Borups Racing och nummer 5 Chacanto. Invändigt 7 Borups Racing, och så galopperar nummer 5 Chacanto. 7 Borups Racing leder, ett Portello hittat ut mellan hästar, finns 2 Valens Havanna. Men segern går till nummer 7 Borups Racing. Borups Regent och ingenting annat heter vinnaren i fjärde loppet. Peter Untersteiner sitter tidigt i ledningen och sedan så håller Borups Regent undan till seger. Grattis. Tackar. Du fick jaga på han där på upploppet. Såg trögt ut. Ja, han måste påminnas. Men han gjorde det bra. Han var faktiskt smidig och fin idag, så jag är riktigt nöjd med han. Mm, och det var ju såklart det, nästan så att det såg bra ut för ledningen där från det läget. Ja, ettan hade lite svårt att axa iväg och vi kom perfekt iväg, så det var tacksamt. Ja. Och sen så som sagt, han höll undan. Ja, det är det som gäller. Grattis. Tackar. Peter Untersteiner och Borups Regent är det som plockar hem V5-2.